Hejsan, mitt namn är Tony Arnqvist, vd på Solenergi Norr i Östersund. I sommar den 22 juli så finns vi på mässan The Great Electric Day på Stortorget. Där kommer vi prata om potential och förutsättningar för solenergin i Jämtland här i dalen. Vi kommer även belysa frågan om laddsystem och lagringssystem för solceller. Varmt välkomna till The Great Electric Day 22 juli på Stortorget. Välkomna!